44-årton med sin kamera tog Philip en bildserie av en sten som kastades. En analys av bilderna går följande mätvärden då. Ska vi skriva mätvärdena? 0,3, 0,7, 1,1, 1,5. Då tar vi 3,96, 5,91, 6,42, 5,26. Ska rätta den. Nej, titta. Kontrollera. 0,3, 3,96, 0,7, 5,91, 1,1, 6,42, 1,5, 5,26. Bra. Okej. Det ska vi graf. Ser ut sådär. Som ni ser nu. Ska vi kalkylera. Jag skriver andra gradsfunktion. Så F4, x upphöjt till 2 står där. Skulle se ut så. Som jag skriver så det försvinner. Men jag skriver det. Y är lika med. Alltså negativ 4,859375. Jag skriver allting. X upphöjt till 2. Addera det med 9,849375. Jag är säker att er bok har annan plus. Vår sin då är 1,4310325. Varför jag skrev den? I er bok så skrev så här. Negativ 4,86. X upphöjt till 2 adderar med 9,85. X adderar med 1,43. Tror jag. Som de har gjort. Ja, precis. Men på grund av jag vill veta exakt. Så tar jag meny igen. Så visar jag skärmen, meny, graf. Jag vill skriva hela den där. Negativ 4,859. 3. Ja, kanske den kommer funka. Okej. Okay. Jag ska delete där. Jag ska experimentera. Häng med bara. Nu ska jag titta på. Ja, häng med här nu då. Graf igen. Och sen graf 1. Och sen kalk. Och sen x upphöjt till 2. Och jag skulle kopiera den. Copy. F5. Exit. Copy en gång till. Och där är den. Så har jag. Exit nu då. Meny igen. Graf. Så har jag den där redan. Draw. Den säger. Press exit. Så exit. Press exit. Sen tar jag. Select. Oh, det går bra. Så har jag draw. Nu, kamera. Jag vill. Göra mindre. Så att ni ser. Så, nu har jag där nu. Så skulle det se ut så. Och jag skulle ha. 0,3. Så jag ska gå tillbaka där. 0,3. Nej, höjd är. Höjd är 0. Okej. Okay. Nej, jag drar det. Vad är frågan? Ange funktionens definition. Vad heter den? Ange funktionens definition. Så värdemängd. Det var den som jag skulle göra. Förlåt. Okej. Okay. Värdemängd. Definitionsmängd, det handlar om x, större eller lika med, och sen värdemängd är y, större eller lika med, men mindre eller lika med. Ska vi titta, ska ta fram skärmen, så ni ser där. Jag ska titta på
den när x är lika med 0 då. Så har jag, och den måste vara 0 till där. Jag ska titta där också. 1,43. Okej. Okay. Så tittar jag x är 0, där. Gesol. Root större. Här har jag en negativ, men det är jag inte intresserad där. 2,16, så har jag 0 till 2,16. Och i, jag kan förklara en till. Från den punkten, alltså 0, till den punkten, så 2,6. I nu då, här, från 0 då också till den högsta punkten, den så jag måste ge solv också, max. Där, 6,42. Så från 0 till 6,42. Vad säger den till oss? Den säger till oss så här, att när, att min sekunder då från stenen kastades och då landade igen då efter 2,6 eller 2,2 sekunder enligt er bok. Och den lägsta som vi har är 0, lägsta höjden, och den högsta höjden är 6,42 eller bara 6,4 enligt er bok.